Tjena som Monster, Terios och ja, välkommen till min ljusspecialsvideo och vi har med oss Joel Karl. Oh yeah! Ja, hans kanal kan vara i descriptionen ifall jag inte glömmer det. Men i alla fall, jag har nått 100 subs, så det här blir en liten 100 subs special julspecial grej tävlingsvideo. Ja, det där ska videon heta, faktiskt. Ja, men i alla fall, ja, tävlingen för 100 subs, det ska vara att det ska vara en big tävling att ni, mina fans eller subscribers eller vad ni nu vet jag ska kalla er, ni ska bygga någonting i Minecraft, någonting, ja, bara bygga någonting. Och den, och när ni har byggt klart det, alltså, ni ska ha som ett jultema tycker ja, jag. Ja, det ska vara jultema. Så, och sen tar ni en bild på det eller så spelar ni in det ifall ni har en YouTube-kanal. Och sen skickar ni videon till mig via Skype eller via ja, via YouTube PM och länkar videon i den ifall ni gör en video. Men ni kan också ta screenshot och så skicka till mig i Skype. Och här har Joel byggt en liten julgran. Lite vacker. Oh yeah! Och priset ska vara att... vad var priset nu igen? Subbox. Ja, att ni får vara med i min subbox och... ja. Vilket kommer ge er förmodligen flera subs. Om ni inte har YouTube så kan han kanske ge er något annat. Ja. Men då får vi diskutera det sen. Ja. Vad ska jag mer säga? Cookies! Cookies for the win. Du missade mig. Jag kan inte plocka upp dem. I want cookies. Ja, jag ska köra en liten PvP-match innan vi drar. Ni, ja. Liksom... Jag är så kallad kungen av PvP. Och jag är så kallad bossen av kungen. Där har du ditt svärd. Men båda får ha woodsword. Ja, ingen armor. Nej, för jag kan inte ha på mig. Ja, jag game mode där är bara. Ja. Och jag tror till och med det är PvP avstängt här, så game mode S. Vänta, jag ska bara testa ifall jag kan slå dig först. Nope, du kan inte. Men ja, nu får vi dra ner hit innan vi drar. Kom nu. I'm following you. Fast det här var inte så bra. Vänta. Det här fixar jag. Jag teper dig hit. Så nu kör vi. TP here. Terios. Och ni som undrar i den här server jag äger. Ni kan gärna komma in på den. IP finns på min kanal Joel Karl HD. Så då kör vi. Det där och sen. Alla redo? Jag är redo men du har fan boots. Nej det hade du inte. Okej. 3, 2, 1. Och var beredd han är kungen av PvP så jag kommer typ dö. Alltså, jäklar vad combo hits du fick in. Jag dör. Okej, jag fick några riktigt najsiga combo hits. Men, ja. Det var jäkla fail. Jag dog på några sekunder. Ja, men, ja, i alla fall. Det var allt för den här videon. Och Joel, de har griefat din julgran vid spawn. Prenumerera! Ja, prenumerera. Båda mina Joels kanal. Så man har det bra. Lycka till med tävlingen. Ni kan har de också... griefat min gran? Ja, om du går till grunden så typ helt man bad ut, men jag vet inte. Ja, lycka till med tävlingen. Ni kan också göra eran video ifall ni gör en video som ett videosvar. I alla fall, ha det bra. Prenumerera. Gilla och kommentera. Och så ses vi nästa video.